För dig? Vad betyder mod för dig? Mod, till exempel folk som röker, fast alltså folk dör av rökning varenda dag. Folk som knarkar, du vet. Ja, men saker som är modiga, saker som man inte vågar göra, saker som inte alla vågar göra. Slåss mot större människor än dig själv. Det är modigt för mig. Det är helt modigt att röka en cigarett fast det är så många som dör av det. Det är modigt för mig att folk som knarkar, de sitter här vid gathörnet fast alla deras kompisar är döda. De ser vad det leder till. Det är mod för mig. Maskinen. Yeah, speed is it fair?